Tjena och välkomna tillbaka till Kuliss-TV. Nu ska vi prova Janne Schaffers en ljuslager, Janne Schaffer. Och det är en rockig öl för alla tungor. Ja, ni vet det han håller på. Det var lite roligt. Stark öl på 5,1%. Med ett namn som ganska ordligt anspelar på den världskända gitarristen Janne Schaffer kände vi att vi behövde fråga honom om då. Han gillade idén och föreslog att hans kompis Lasse Åberg, Hoforsmänniska, skulle göra etiketten. Lasse tyckte det var så skruvat att det var kul. Och till resten är, som man säger, historia. Eller åtminstone en välhumlad lager som bryts till Schaffers musik och ger en krona per bok till Gilsons stipendiet. Det var lite kul. Jag har inte kollat på bolagets hemsida, men jag kan tänka att det är lite maltigt. Det kan vara lite knäckebröd, det kan vara lite, kanske lite citrus och lite sånt där. Sosan hejton, helt enkelt. Och nu undrar vilka jävligt idioter som pratar sig, Roger och Sören som pratar bakom i en fåtölj i en soffa, helt enkelt. Så, jag en jävla skumkrona från helvetet. Men så ser den ut. Sådär, tjusigt. Då ska vi se, vi ska toppa. Men det här var inte så dumt. Ville! Har du tid att titta ut? Det här var lite... Ja, men sen. Men de alltid lite så här, vad fan är det? Lite citrus, lite... Har du någon tisha med vintersorg? Nej, det var den tröjan han har på sig svensk vinter. Ja, det var lite annorlunda jämfört med vanliga lager, som man säger så. Ja. Jag skulle säga att den är citrusbetonad på något sätt. Lättrucken. Bryggverk jag ska säga. Ja. Den funkar, den är god. Alltså det är hantverk, alltså det här är gott. Alltså. Så. Bra, då ser vi... Skål på gossar!